Hjorten kommer rakt mot oss. Nu kom den andra. Oj. Oj, oj. Här kommer en större. Det är en tredje också. Ja. Oj, där är det. Jag har inte gjort en jaktfilm på många år. Jag har småbarn, jag jobbar mycket och jag har känt att när jag väl får tid till lite jakt vill jag göra det ensam i lugn och ro utan att behöva prestera. Men så ringde Jakt i Jakt och frågade om jag inte kunde göra ett avsnitt ändå. Ett avsnitt där jag skulle jaga med landsbygdsministern. Personen som bestämmer över de frågor som jag brinner för. Och ja, det var inte så mycket att fundera på. Om en minister vill hänga en förmiddag, vem är då jag att säga nej till det? Tillsammans och varmt välkomna tillbaka till en ett avsnitt av Jakt i Jakt. Jag står här med Peter Kullgren, landsbygdsminister. Ja. Ja, jättekul att ha dig här. Det är fantastiskt trevligt att vara med. Ja, det är en otroligt fin dag. Mm. Det är frost, dovhjortarna brölar. Det kan inte bli bättre. Nej, det blir inte bättre. Kan inte du börja med att bara berätta så alla fattar? Vad har en landsbygdsminister ansvar för? Ja, ganska mycket faktiskt. Mm. Jakt är ju en sak. Mm. Men sen så är det ju jordbruk. All jordbrukspolitik, det är skogspolitiken, skogsindustripolitiken, rennäringsfrågor, men också fiskepolitiken. Mm. Jag har också regional utveckling och så. Mm. Så det är ett ganska brett område. Har ju också allt som har att göra med livsmedel att göra, kan man säga. Just det. Inklusive dricksvatten. Mm. Just det, såklart. Så det är ganska viktiga saker för oss. Ja, verkligen viktiga frågor. Och verkligen viktiga frågor för en sån som mig som bryr sig väldigt mycket om just jakt och fiskefrågorna. Och jag tror att många av dem som tittar också bryr sig väldigt mycket om det. Och vi ska snacka om de grejerna sen. Vi ska snacka om älgen, vi ska snacka om vargen och vi ska snacka om fisket. Mm. Och kan man säga så här, att du är högsta hönset i Sverige i alla fall över de här frågorna? Ja, det kan man göra. Jag snackade med din pressekreterare innan här, Frida, och hon sa du får fråga precis vad du vill. Det finns inga gränser, och det tycker jag hedrar dig att du är öppen för alla frågor, att vi kan snacka precis om vad du vill om de här grejerna. Absolut. Ja. Absolut. Så det ska bli jättekul. Men vi ska ju också jaga, och vi ska jaga rådjur, vi ska jaga vildsvin och vi ska jaga dovhjort. Det är väl inget att vänta på? Nej, nu kör vi. Nej, nu smyger vi igång. Det är bra. Det låter ju inte som att de är så långt upp där. Nej. Ah, vi smyger på det, tror jag. Vi kan pinna på rätt snabbt bort till det där tornet. Och så ser vi liksom runt hörnet. Precis. Vi har ett antal vallar som är väldigt, väldigt stora där det borde kunna gå en hel del vilt. Och vi börjar bara smyga oss framåt tills vi ser någonting som vi kan smyga på.
Och det är så, både jag och Peter har familj och idag jagar vi främst för köttets skull. Alltså för att ställa mat på bordet till våra familjer. Mm. Så en dovkalv eller en liten bock eller något hade varit, det hade varit perfekt. Ja, verkligen. Absolut. Så vi tar oss framåt här sakta men säkert och så tar vi det därifrån. Ja, det är lite roligt. Petra gick 10 meter bakom mig och såg någonting i skogen. Men jag har glasögon så inne så jag ser ingenting och jag får skylla på det. Precis. Nu tar vi av glasögonen. Kasta så skaffa det. Där. Det var den. Vi såg det. Var det? Spets. Ser vi det första viltet och det kom ut en dovspets här precis bakom ryggen på oss när vi stod och babblade. Dessutom så ser vi en hjort där bort också så vi ska ta och kolla lite på vad det är för något. Där ser jag också ett av dem. Ja, det är en stor skål. Ser du den här står på... Det ska vi försöka ta. Se om du kan ta den nu. Lite stivt håll kanske. Det är under handjursuppehållet. Men det kom en kalv och studsade över här. Och den hade varit lovlig såklart. Men det gick rätt snabbt och så var det lite långt håll. Och så. Ja. De rör mycket på sig fortfarande. Och de här handjuren här uppe, de brölar väldigt, väldigt intensivt. Och både jag och Peter står och kikar lite på varandra för vi är rätt sugna på att smyga upp där och kolla lite om vi kan se alla hanjur. Ja, ser ut. Hur snackar man politik med en minister egentligen? Ryggmärgsreflexen är att härja på med älgar och vargar och alla uppfiskade strömningar såklart. Men jag är så trött på den uppblåsta och polariserade debatten där det mest handlar om att skrika högst och smutskasta varandra. Så istället har jag bestämt mig för att göra något annat. Jag ställer bara mina frågor rakt och enkelt, lyssnar på svaren och lämnar det till er som tittar att själva bilda en uppfattning om de här viktiga frågorna. All right, då ska vi snacka varg. Det är ju ett ämne som har varit flitigt debatterat under väldigt många år. Mm. Och om man ska vara lite nyanserad här så kan man ju verkligen säga att jag ser på det så här. Alla duktiga jägare som jag känner älskar naturen. Och är väldigt intresserade och fascinerade av naturen. Det krävs för att man ska bli duktig jägare. Mm. Och är man väldigt intresserad av naturen, ja, men då tycker man ändå att vargen är ett väldigt fascinerande vilt. Jag menar, det är ett superspännande vilt. Det är intelligent, det har spännande familjestrukturer. Och ingen kan ju säga annat än att det vore väldigt häftigt att se en vild varg i sin rätta miljö. Andra sidan av det myntet är ju att det är... Ja, men väldigt svårt att kanske bo där det finns mycket varg. Mm. Eftersom att, ja men dels såklart med jakten, men även om man har djur eller om man bara vill låta barnen gå till
skolan på en, man bor på landet på en mörk grusväg en tidig novembermorgon och vargarna ylar bredvid. Det är inte så himla kul liksom. Det är tufft att bo där det är mycket varg. Liksom, vad är liksom din magkänsla? Vad känner du när du tänker på vargen generellt? Jag tror du har väldigt rätt i din grundanalys. Jag tror, tittar man framförallt på jägarsidan så finns det nog en stor fascination. Men också en känsla både bland jägare men också bland landsbygdens folk överlag. Att man inte har blivit lyssnad på. Problemen med vargen har ignorerats och politiker har också lovat vitt och brett att man ska ta tag i problemet. Riksdagen har ju jag tror det är 10-tal gånger sagt att vi ska ha 170-270 vargar och det bara drar iväg. Det skapar också en misstro och tror jag en känsla av att man skiter fullständigt i det här som är ett stort problem för oss där i Stockholm. Och det tror jag gör någonstans att det blir en väldigt infekterad debatt. För om man inte känner att någon lyssnar, då tar man i ännu mer. Nu har vi försökt att börja lyssna. Jag har ju en annan inriktning här, att vi ska leva upp till det som riksdagen har sagt. Och strävar ju nu efter att vi ska komma ner till 170 vargar. Men det är ju ingen enkel sak eftersom EU också är med och påverkar det här. Visst. Men det här tycker jag är väldigt intressant när vi börjar snacka om antal vargar. För så länge, alltså åtminstone de sista 20 åren som man sett olika siffror upp och ner. Det har varit lite oklart hur många vargar har vi och framförallt hur många ska vi ha och hur ska vi komma till den siffran. Kan vi, nu när vi sitter här, kan vi inte bara få ett så här tydligt besked så vi har någonting att så här förhålla oss till? För det tror jag många skulle liksom, om man vet så här, men det är det här som gäller, då är det liksom enklare att kunna förhålla sig. Hur många vargar har vi idag och hur många vargar ska vi ha? Jag kommer inte ihåg den exakta siffran, men är det någonstans runt 365, strax under 400 vargar ungefär enligt de officiella beräkningarna som finns enligt de senaste inventeringarna. Regeringen strävar ju efter att vi ska ha 170 vargar. Yeah. För att komma dit så måste vi anmäla ett nytt referensvärde till EU. Det kan vi göra först nästa år. Det har vi också sett till att vi har förutsättningar att göra genom att vi har bett Naturvårdsverket att titta på vad vi behöver göra när vi har 170 vargar. Yeah. Det kommer krävas ett antal åtgärder för att man ska kunna ligga på den nivån, men det är ju någonting som vi vill gå vidare med. Och du tror att det är rimligt att vi inom ett par år kan komma till 170 vargar? Jag har förutsatt en massa saker och det är ju det här som är så svårt, och jag tror det är därför, alltså jag får ju ganska hård kritik också från en del håll just att det tar tid. Men så här, det tar tid och framförallt då så är ju en förutsättning för att vi ska kunna hamna här, har vi bedömt, att man ändrar vargens skyddsstatus i art- och habitatdirektivet. Ja. För 2 år sedan så var det bara Sverige och Finland, tror jag, som röstade för det. Nu har vi fått en 85-86% i majoritet i EU. Så nu kommer ju det här ske. Och vi arbetar nu med att vi ska få till då en förändring av Bernkonventionen och sen att vi kan ändra art- och habitatdirektivet. Men det där är ju ingenting som görs i en handvändning, utan det kräver sina relationer, det kräver sitt lobbyarbete, om man säger så. Men jag hoppas ju att vi så snart som möjligt ska kunna börja verkställa det här. Men först måste vi få ett nytt referensvärde godkänt. Okej. Om vi ska liksom försöka ge så tydligt besked som möjligt till de som tittar, så skulle jag säga att så här, målet är 170 vargar med den politik som ni driver. Och om vi får till det som krävs från ett EU-perspektiv, då finns det inget som hindrar att vi kan gå dit. Nej. Okej. Jag tycker det var bra och tydligt. Ja. Man får försöka vara det. Ja. Tänker jag. Ja, sen så behöver man också, man får ju inte heller bara likt det lätt blir i valrörelse där, häva ur sig att nu ska det ske och sådär. För det finns en verklighet att förhålla sig till, och så är det även inom politiken. Och det är mycket som är med och påverkar den här populationen. Men det känns tydligt att veta i alla fall vad ni som regering siktar på. Tack!
vet inte om kameran fångar det ljudet, men det är väldigt, väldigt intensivt brölande här runt omkring. Och det här är en mark med väldigt mycket dovhjort och flera brunnsplatser. Så om inte annat så är det bara kul att få se. Så vi testar det, vi testar. Vi smyger upp där till den där lilla knallen där, så ser vi ner om vi ser något. Ser du det där rakt upp också? Ja, jag ser det. Kommer ett djur där uppe. Mörka, inga horn igen. Ja, jag såg det också. Okej. Nu sitter vi här. Vi är kanske 60-70 meter ifrån dem nu. Innan var de inne på kanske 20 meter. Och det är ett gäng handjur som brunstar. Och det var även några hindar och kalvar med där. Och kanske att vi hade kunnat skjuta en kalv eller en smalind. Men på något sätt känns det lite fel mitt i brunsten. Vi vill liksom inte riktigt störa dem där. Så jag och Peter bara satt och tittade. Och bara njöt av ögonblicket. Fantastiskt. Att det här finns i svenska naturen. Att det här händer här hela tiden. Och det var bara underbart att vi var här just nu och kunde få titta på det. Ja, det är magiskt. Magiskt. Och vi får se nu. Går de lite uppåt där. Jag tror till slut var det någon av hindarna som hade sinnesnärvaro och fick lite syn på sig. Grabbarna hade ingen... De hade annat i fokus. De hade annat i tankarna, så att säga. Fantastiskt. Pets också, en ljus, vacker spets. Så här, vi blev ju lite låsta här, men vi kunde inte slita oss från det här. Det, liksom, det fanns ingen anledning att gå vidare. Det var underbart att sitta här och kika på det här. Men nu ska vi gå vidare och se om vi kan hitta några som inte brunstrar, någon ensam hindukalv eller någon råbock eller någonting. Så vi får göra upp en lite ny plan. Vi hade tänkt att smyga här, men jag tror att vi vill inte störa det här. Så att vi tar den vägen. Vi tar en annan väg.
All right, då ska vi snacka om älgen. Och lite bakgrund här då. Ur ett personligt perspektiv, när jag var liten så var älgjakten den stora höjdpunkten. Liksom alla vände hem till liksom landsbygden där man kom ifrån. Man träffades, man jagade älg, man grillade korv som vi. Och ett vilt som får människor att bli fascinerade av naturen liksom när man var liten. Man satt på skolbussen, man liksom kunde se en älg och alla barnen liksom tittade ut genom fönstret. Och liksom någonting som engagerar, ett väldigt häftigt vilt. Men sen så hände någonting för ett antal år sedan. Jag kommer ihåg när det var. Det blev en massa galna pottjakter. Det var en massa hondjur som fälldes sent på säsongen. Jag tänkte så här, gud, det här kan inte vara hållbart. Det här är galet alltså. Och mycket riktigt, några år senare så var det enormt mycket mindre älg. Och nu, där jag kommer från i Östergötland, det är så sällsynt med älg. Så att liksom, om jag ser ett älgspår eller så, då tänker jag, vad fan, har Petterssons ko rymt? Eller liksom, det är större chans att se en enhörning än en älg, liksom det jag jagar. Och det är ju sorgligt på något sätt, för det är ju liksom en del av vårt kulturarv. Sen vet jag såklart att det finns många platser där det finns fortfarande gott om älg. Men det är ingen snack om att det har minskat väldigt mycket. Ja. Var står du i den frågan? Tycker du att Sverige borde ha mer eller mindre älg? Vi ska ha en hållbar älgstam som förvaltas på ett sätt så att vi inte riskerar exempelvis någon rödlistning eller så. Och balansen många gånger i det här blir ju, och så som debatten är, så handlar det mycket om skador på skog och så vidare som jag också förtjänar att nämnas. Det är klart att vi förvaltar våra vilt för att de inte ska orsaka för mycket skador. Så det är klart att det måste finnas en balans. Men det är klart att jag också ser med oro på den utvecklingen som har varit. Och vi kan ju konstatera att på ett antal år så har ju älgstammen minskat med ungefär 30%. Mm. Vi ser ju inte samma minskning på skadorna. Så det är en ganska intensiv diskussion just nu. Vad vi ska göra. Har vi rätt modeller? Har vi rätt tekniker för att både mäta skador? En del är ju på och säger att målet om hur mycket skador vi får tolerera är felaktigt satt och så vidare. Men man måste också prata om flera viltslag. Både där är den kanske har försvunnit, är det ju inte otänkbart att annat vilt har kommit som tränger ut älgen. Vi pratade om vargen här förut. Det är klart att varg också har påverkan. Om vi har mer varg så påverkar det också här i stammen. Men jag hoppas ju att de här olika intressena själva ska komma överens. Att man från jägarintresset och ifrån skogsägarintresset kan se världen åt båda håll och att vi får modeller som funkar över tid och som accepteras. Alla kommer säkert inte bli 100% nöjda, men det får man nog ta i en sån här fråga. Men om du skulle säga åt något håll, skulle du säga att, för nu har ju som sagt älgstammen minskat med 30%, från regeringens sida skulle du säga att den här nivån som vi har nu är bra, eller ska vi ha lite mer älg? Nu har vi ju sett, även om den är marginell, så bedöms det ju en liten ökning nu. Det tror jag är bra att vi ser. Men samtidigt, jag har ansvar för båda delarna. Och en jämn irritation gentemot mig från båda håll tror jag är ganska sund. För då har vi nog landat någonstans där det är en balans som man kan tolerera från båda håll. Ja, men det är bra. Så jag kommer inte säga det ena eller andra perspektivet. Jag ansluter mig till gänget som håller irritation för att det finns lite för lite. Ja, men precis. Då har jag lagt min röst där tydligt att lite mer älg hade varit välkommet. Mm. Man mår liksom som en trad. De smiter över. Av någon anledning. Jag fattar inte varför de inte stannar upp mer. Och betar om det att det är för mycket frost eller något. Mm. De rör sig upp och vart. De rör sig uppenbart över den i alla fall. Ja, exakt. De smiter över den här. Liksom, tittar inte. Det kan vara så att när solen kommer fram och blir varmare, då gjort gillar ju liksom sola och har det bra. Liksom. Då kanske de kommer fram och går ut och liksom blir mer stationära på vallarna.
ser ju hett ut här. Ja. Bra kulfångare. Ja. Det är bara viltet som saknas. Allt är så bra. Typiskt här på en hygge är det att det liksom, man står och kikar ett tag så kan det resa sig några rådjur eller någonting sånt efter ett tag. Okej, nu är det lite spännande. Nu ser vi ett rådjur där. Jag har ännu inte sett om det är en get eller en bock, men det vore väldigt lämpligt om det var en bock. Som sagt, det här är verkligen den sämsta kombon. Hondjur på rådjur, handjur på hjort. Det är liksom inte det vi ville se. Nu är vi lite låsta här igen, men vi funderar på om vi kanske ska gå tillbaka och kolla där istället. Vi kan gå lite där emellan och ha lite koll på båda de här. Peter, kan inte du berätta lite? Jag är uppvuxen i Värmland, eller? Mm. Och jagar där. Ja. Alltså för dig är det här med dovhjort och så inte vardagsmat riktigt? Nej, det är, för mig är det helt, helt unikt. Det finns säkert på vissa platser, men inte där jag jagar. Eller älg, rådjur, lite gris. Mm. Men annars är det älg och rådjur som är stora. Mm. Det är ju ganska mycket varg. Ja. Så överhuvudtaget att se så här mycket vilt på en jaktdag, det händer inte många gånger alltså. Nej. Men det har sin tjusning, jakt i de värmländska skogarna. Ja, också. Verkligen. Jag har jagat mycket i uppåt i landet, det är inte lika vilt. Jag tycker det är fantastiskt, men det är en annan typ av jakt så att säga. Men jag kan säga så här, att komma in så här nära på dovhjortarna som vi kom nu under brunst, det är inte så vanligt att man kan sitta avslappnat 20 meter ifrån. Det var en stor upplevelse faktiskt. De ville visa upp sen när regeringen var på plats. Nej, exakt. Jag tänkte det är lika bra. All right. Vi pausar här lite. Vi har sett att det har gått över en del djur här. Bland annat några hinnar och kalvar och så vi hoppas att det kan komma några till och smyga över här. Så, och annars så ser vi väldigt långt åt alla håll här, så att om det kommer ut något så kan vi börja smyga. Det är sjukt fint det alltså när solen kommer ut.
Det är ganska sent på brunsten. Vi jagar precis innan uppehållet. Det är bara någon eller några dagar kvar tills jaktuppehållet på hanhjort tar slut. Så, men det är tydligt här att brunsten inte riktigt är över. Vilket är lite irriterande. Ja, väldigt häftigt. Ja, fin den där. Då ska vi prata om havet. För du är ju fiskeansvarig i havet kan man säga. Mm. Och här, om det på liksom älgen och vargen ändå har funnits ganska tydligt två sidor av myntet. Så här är jag väldigt enögd och tycker inte att det finns så mycket två sidor av myntet. Jag tycker att det är ganska klart att vi till mångt och mycket håller på att förstöra vårt hav, liksom varenda Östersjö och havet har enorma problem och vi tillåter storskalig trålning där liksom 92% av fångsterna blir till fiskmjöl som går till djuruppfödning av utländska tamdjur och där statsfinanserna inte går något vidare. De siffror jag har sett så går Sverige 236 miljoner back på subventioner och så vidare av fisket. Så just nu känns det lite som att skattebetalarna betalar för att havet förstörs. Och det känns inget bra. Så hur ser du på det och hur ser ni att ni kan göra liksom bra saker för havet? Nej, men Östersjön mår ju inte bra. Det är ju bara att konstatera. Det har den inte gjort på länge och tyvärr så har vi nog en tid framöver där vi heller inte kommer kunna vända den utvecklingen. Men vad gäller fisken så är det ju primärt tre saker. Fisket är ju en given del. Mm. Alltså, i fiskeförhandlingstermer så pratar vi om fiskeridödlighet. Och tar man upp en fisk ur havet och gör något annat med den, äter upp den eller mal ner den så är den ju garanterat död. Liksom. Mm. Då har vi tagit upp en fisk som inte kommer tillbaka. Det andra är predatorer. Att vi har kraftigt ökande populationer av både säl och skarv. Mm. Just nu så det är svårt, det rör sig ju hela tiden, men ungefär tre gånger så mycket som kustfiskarna tar upp äter säl och skarv upp. Vi måste öka jakttrycket på säl och skarv. Och det tredje är ju havsmiljön. Att havet inte mår bra, som i sin tur beror på en mängd olika orsaker. Allt det här har samband. Men det vi kan påverka här och nu, ja, det är ju fisket. Och därför så driver ju regeringen en väldigt restriktiv linje. Men gemensamma fiskbestånd inom EU hanteras också gemensamt inom EU. Och Sverige är tyvärr än så länge relativt ensamma om och vilja ha en så försiktig linje som vi som den här regeringen driver. Så jag har uppförsbacke där. Jag behöver jobba mer med mina kollegor runt Östersund för att få dem att förstå. För nu höjdes ju strömmingskvoterna. Det blev liksom ramaskri. Man kände så här, shit, det finns ingen strömming kvar. Strömmingskvoterna höjde. Man kände, det känns inte bra i magen. Känner du att du gjorde allt du kunde i den förhandlingen för att hålla kvoterna nere? Ja, det gör jag. Alternativet, och många säger så här, men hur kunde du säga ja till de här kvoterna? Ja, för att jag vet att skulle jag ha sagt nej så hade kvoterna hoppat upp eftersom Sverige var det enda land. Mm. Jag var den enda fiskeministern som drog förhandlingarna åt det hållet. Mm. Det senaste budet som alla andra var överens om var att vi skulle öka med 140%, om jag kommer ihåg rätt. Nu blev det en ökning med 108. Vi tycker att det är alldeles för mycket. Mm. Men det rör sig ändå om 15-20 000 ton mer strömming som man hade tagit upp. Och jag tycker inte att mitt nej, när jag ändå står inför fullbordat faktum, var värt 15-20 ton ytterligare strömming. Så ur det perspektivet så har vi ju gjort någonting som ingen tidigare regering har lyckats med. Vi lyckades få ner de här förhandlingarna till att ligga inom det som kallas ICES, Internationella havsforskningsrådets vetenskapliga råd. De har ett spann hur mycket den totala fångsten kan vara och fortfarande hållbar. Då har man ett spann. De allra flesta börjar i toppen på den. Vi började alltså 108% under den lägsta punkten. Och nu lyckades vi hamna på den lägsta punkten i det.
Okay. Men ja, det blir tekniskt. Jag är inte nöjd. Inte kunnat gjort sådär jättemycket mer med annat än att fiskekvoterna hade ökat ännu mer. Trålgränsen då? Kan vi flytta ut den? Ja, det driver ju regeringen att vi ska göra. Vi har beslutat om det i en havsmiljöproposition. Det är samma sak där, att vi behöver ju se till att vi får med oss andra på att göra samma sak. För att vi säger till våra svenska fiskare att ni får inte fiska där. Det har vi möjlighet att göra. Mm. Men då kommer det ju andra. Ja, då kommer de internationella dit. Så skulle det kunna vara. Ah, nej. Eller att man... flaggar om sin båt eller säljer sina kvoter. Så att det är inte så här, det är ett svårt problem vi har med Östersjön. Fisket också. Men ibland i debatten och det stämmer ju nästan aldrig, att svåra problem löses med lätta åtgärder. Det är mer komplext än vad det ser ut på ytan. Men det är som man alltid vill skicka med, det är ju att jag är oerhört mån om Östersjön. Den här regeringen är väldigt mån om Östersjön. Vi har öppnat upp hela verktygslådan för Havs- och vattenmyndigheten. Och vi har drivit och tagit fram en ståndpunkt från regeringens sida som jag tror är den tydligaste på väldigt, väldigt, väldigt många år. Vi nådde definitivt inte hela vägen, men vi sparade i alla fall tusentals ton fisk. Vattenkraften. Miljöprövning av vattenkraften. Idag, jag läste på och såg att idag har vi 1700 vattenkraftverk, de 1700 mindre, som står för egentligen noll och ingenting utav vår energiproduktion. Vad säger du, ska vi inte ta bort dem? Nej, det tror jag inte. För lax och liksom hela... Jag tror inte jag kan säga det generellt. Nu blir jag lite politikersvar här. Men det är inte mitt ansvar. Okay. Man ska passa sig som statsråd och gå in på andra ministrars ansvarsområden. För då kan man hamna i KU. Ja. Mm. Men generellt sett så har vi har ju lagt ett moratorium på... Vi har ju stannat av den process som var på väg där man skulle... riva ut väldigt mycket vattenkraft och annat för att vi vill få bättre koll. Och ja, i grunden stämmer det ju att det bidrar med på totalen relativt lite, men för enskilda verksamheter kan det ju vara helt avgörande. Det är självklart att vi måste jobba vidare med att fisk kan ha vandringsvägar och så vidare, men som sagt, ligger inte på mitt bord och jag ska inte veckla in mig för mycket i det, för då gör jag bort mig. Släpper den. Jag vill bara avsluta med den här och säga att någonstans, jag känner så här i början, att det är ändå liksom högsta hönset här, och någonstans känner jag lite att du kan ändå gå till historien som den som var med och räddade Östersjön. Det vore fantastiskt. Ja, vore inte det fantastiskt? Kan du inte lova mig att du verkligen försöker ta den chansen? Definitivt, det kan jag lova vilken dag i veckan som helst. Och Vi har börjat bra. Det här var min andra fiskeförhandling för Östersjön. Så jag har ju i alla fall förhoppningsvis två till på mig och nå framåt. Men som sagt, i allt så bygger det här på relationer, diplomati och påverkan. Jag hoppas kunna komma framåt. Okej, men då har du lovat att du gör vad du kan. Absolut. Grymt. Mm. Så... Nu har ju jag och Peter pratat om tre områden som är väldigt viktiga för mig. Jag känner att det var värdefullt att snacka med dig om de grejerna. Och stort tack för att du svarade så ärligt. Och hoppas ni också tyckte att det var intressant att lyssna på. Korp. Olyckskorp. Ja. Det var slutsignalen. Det var signalen som... Så att det var dags att ge oss. Nej, men vi har pushat på. Vi har kämpat på idag. Och vi har sett väldigt mycket vilt. Otroligt mycket vilt. Ja. Det här är mer än vad man ser på en i alla fall femårsperiod. I Värmland. Ja. Ja. Nej, vi har haft en fantastisk förmiddag här. Och inget vilt fält. Ingen mat i frysen. Men många fina upplevelser. Och... Peter här ska iväg och träffa bland annat Jägarförbundet och prata om viktiga frågor.
Så plikten kallar, och även för mig, så att det är dags att få lite mat i magen. Yes. All right, här sitter vi med varsin pucko. Ja, vansinnigt gott till en grillad korv. Ja, alltså. Det är inte fel alltså. Och så har vi det lite allmänt gött här i solen. Men vilken fin dag vi har haft. Helt otroligt. Mm. En otrolig upplevelse. Också smyga in på de där hjortarna som stod och brölade i skogen. Ja, det var häftigt. Det var riktigt kul. Ja, men stort tack för idag och stort tack till er tittare för att ni kikade på det här avsnittet. Vi kan säga att vi gör om det igen om ett eller två år, och så stämmer vi av lite hur det har gått i alla de här viktiga frågorna som vi har snackat om också. Det gör jag gärna. Tack så mycket för att jag fick vara med. Tack! Okej, Peter var tvungen att åka på ett viktigt möte i stan. Vi visste från början att vi bara hade de här 4 timmarna. Men jag har ju fortfarande inte löst någon mat till familjen. Så jag tänker kanske att jag tar bara en kvart, 20 minuter lite runt här igen. Och kollar och ser om det är några lämpliga ute. I sådana fall kanske vi försöker få med oss en hem. All right. Då funderar vi på om vi kan smyga däråt eller däråt. Och medan jag funderar på det så kan jag passa på att berätta att det här avsnittet är i samarbete med Tradera. Tradera är en fantastisk tjänst. Om man till exempel som jag har hörselskydd, kikare eller radioapparater eller andra jaktprylar som bara ligger i byrålådorna där hemma som man inte använder och som man istället skulle vilja få pengar för, då rekommenderar jag verkligen er att sälj grejerna på Tradera. Och när ni behöver någonting, säg att ni behöver vad som helst, ny fiskerulle som jag behövde häromdagen, ja men kolla då Tradera, för det finns massor fina grejer där. Så kan man köpa där till bättre pris och minska nykonsumtionen. Det är grymt helt enkelt. Så sälj enkelt och köp tryggt på Tradera. Återigen inser jag att det är liksom känslan som står rätt när man jagar. Och om någon anledning känns det inte rätt att skjuta i brunst. Och vi hade hoppats att de skulle ha brunstat klart. Men det borde vara egentligen färdigbrunstat nu. Men det är uppenbarligen att det inte är det. Och kanske just idag en kall, klar, fin morgon. Liksom, det är lite att slutdampen på brunsten drar igång lite igen. Och, ja, det är vad det är helt enkelt. Vi åker hem utan, men det är inte hela världen. Vi tar någon annan gång. Tack för att ni kollade.